Välkomna till dagens pressträff där chefsåklagare Christer Petersson och spaningsledare Hans Melander kommer att berätta om Palmeutredningen och åklagaren presenterar sitt beslut. Det råder ingen brist på tänkbara motiv till mordet på Olof Palme. Men är chefsåklagare Christer Petersson, inte att förväxla med Christer Pettersson, den 10 juni 2020 efter 34 år lägger ned förundersökningen, presenteras en huvudmisstänkt som inte har något tydligt motiv. Ändå är förväntningarna före presskonferensen höga. Från början hade ju åklagaren gått ut med att man hade väldigt intressanta uppgifter om mordet. Och han gick, som jag upplevde det, så gick han ut ganska hårt med det. Och då trodde jag att det enda anledningen till att han kunde gå ut så hårt var att man hade hittat mordvapnet. Sen kom tv-sändningen och då måste jag erkänna, då blev jag väldigt besviken för att det var ingenting som stämde med min uppfattning av mordet på Olof Palme. Vi kommer inte runt en person som en misstänkt gärningsman. Och den personen är Stig Engström, som ju har omnämnts i media som den så kallade Skandiamannen. Och eftersom Stig Engström är avliden så kan jag inte väcka åtal mot honom eller vidta några förhör med honom. Utan därför så beslutar jag att lägga ner förundersökningen med den motiveringen att den misstänkte är avliden. Stig Engström betraktas länge som ett vittne, men blir plötsligt huvudmisstänkt 2020. Engström själv har hela tiden hävdat att han kom till brottsplatsen strax efter att skotten avlossats. Christer Petersson misstänker dock att Engström sköt Palme mer eller mindre spontant efter att ha lämnat sitt kontor in till brottsplatsen. Han kan inte presentera några bevis för detta. Det faktum att Engström, såvitt känt, inte äger något vapen löser chefsåklagaren på följande sätt. Men med tanke på vad som sedermera händer så säger vi att han måste ha haft ett vapen i handen aktuell kväll med tanke på vad som händer. Huvudanledningen till att Engström pekas ut som misstänkt är att andra vittnen på brottsplatsen inte minns att de sett honom. Ändå lyckas Engström berätta detaljerat om vad han gjorde vid brottsplatsen. Kanske han var inget vittne utan gärningsmannen, resonerar chefsåklagaren. För att fråga hur tungt det väger som bevis åker vi till Nederländerna för att prata med 2 rättspsykologer från Belgien och Grekland som är auktoriteter gällande psykologin hos vittnen och misstänkta. De vet i stort sett ingenting om Palmemordet och kan därför uttala sig förutsättningslöst. Is it reasonable that there are 10-15 people, is it reasonable that one person is never mentioned by the others? Yes, that can be, yeah, because you can only remember what you observed. And we know that we have to make a selection because there's happening so much around us. It's like a box, what you put in, you can get out, but what you don't put in a box, you cannot get it out afterwards. So, yeah, it's very reasonable that you can only give parts of partly information on what happened, and so you might have observed some witnesses and not the others. It might very well depend on where this other witness was standing, for example, in this whole situation. Not everybody's attention works the same way. So, for example, in a similar situation, some might attend to the victim because that for them is central, the well-being of the victim. Some others might think a little bit more forward and start pointing their attention to where is the perpetrator. So, of course, what becomes central for the one and for the other differs majorly. Du satt ju i radion där den 10 juni när chefsåklagare Christer Pettersson pekade ut Stig Engström. Hur var upplägget? Var det på radio? Det var på radio, va? Ja, det var på radio. Vad var det?
Hur var upplägget och vad tänkte och kände du när du var med om det här? Det här var ju en livesändning. Åklagaren fanns med från polishuset. Och min första tanke när han hade pekat ut Stig Engström som möjlig mördare, det var att den här mannen behöver en försvarsadvokat. I och för sig, han var ju död, men det var så osannolikt. Och det behövdes någon som förde hans talan, tyckte jag. Det fanns så många osäkra delar i den här åklagarens resonemang. Det var tydligt att Engström ville göra sig viktigare än han var. Han hade ju varit där på platsen, han hade farit runt där. Men nej, jag trodde inte på det. Mordutredningen läggs ner eftersom Engström är död och därför inte kan åtalas. Men till slut känns även chefsåklagaren osäker på sin sak. Så att det här i sig skulle inte leda till en fällande dom, men det skulle ha varit en väg fram mot en fällande dom som har passerat gränsen för sannolika skäl, enligt min uppfattning. Ser du mordet som löst? Nej, det kan jag inte säga. Nej, det är inte löst. För jag gick omkring med den tron att åklagaren hade hittat någonting som band Christer A till det här brottet. Jag kände mig ganska säkert. Jag tänkte att jag har varit med och undersökt kläderna på offren här och den här rekonstruerat själva frågan om den kula nummer 2 var avsedd för Lisbeth Palme eller inte, och då använt kläderna. Och jag tänkte att vi hade ju behandlat Olof Palmes rock väldigt försiktigt. Jag tänkte att, för där fanns det uppgifter om att mördaren kan ha rört rocken. Jag tänkte att man kanske hade hittat DNA på den platsen som kunde härledas till den här Christer A. Eller också tänkte jag att den här revolvern är återfunnen. Alltså den revolver som den här personen har uppgett sig ha sålt. Jan Olssons förväntningar är inte orimliga. För även om chefsåklagaren pekar ut Engström som huvudmisstänkt, så omnämns Christer A även av spaningsledaren Hans Melander under presskonferensen. Vi har en Christer A. Han var också 33 år vid händelsen. Han bodde på Hälsingegatan, inte alls långt ifrån mordplatsen. Han var legal innehavare av en Smith & Wesson 357 Magnum. När han skulle visa upp det här vapnet så lyckades han inte åstadkomma det. Han sa att han hade sålt vapnet till en yngling som han hade träffat nere i Kungsträdgården. Vi har inte lyckats få fram det vapnet, tyvärr. Och Christer själv är numera död. Han dog 2008. De här 3 personerna är ju intressanta så tillvida att det är faktiska personer som vi har kunnat säga befunnit sig nära mordplatsen åtminstone. Vapenägaren vars revolver försvann, boende i närheten av brottsplatsen. Är han nyckeln till lösningen av Palmemordet?